Under drygt ett decennium var orten Tegsnäset med sina vallaprodukter Skigo och Lindex ledande i Sverige. Erik Ludvigssons valla har applicerats på många skidlegenders skidor på såväl OS som VM. Och för drygt 25 år sedan så sålde han företaget till Christer Majbäck. Erika Almgren Stenberg fick redan som liten hjälpa till i pappas vallafabrik. Nu är rollerna ombytta. Under företagsnamnet Vallakokerskan har hon återupptagit produktionen och den här gången med pappa Erik som konsult. Det var ju att inte skrämt igenom, för de fick ju hjälp till jämt och ledde, paketera och emballera och skicka göra i ordning. Ja, men, du fick från 12-årsåldern va? Nej då, jag var ju mindre. Alltså när ni köpte Bröderna Lindgren från Lycksele. 85. Jag kan inte ha varit mer än 5-6. Nej, det var 5-6 år. Det var ganska stora för det. På min tid. Jag sålde ungefär 5 ton valla varje år. Dit ska vi igen. Ja, men, ja absolut. Det är minimum. Det här är ju mitt hemma. Man är alltid hemma där man har sin familj. Och det här är mitt ursprung. På samma sätt som både Tegsnässkidan och vallatillverkning ligger mig väldigt varmt om hjärtat och förmodligen har liksom blivit en imprinting i mitt DNA. Kärnvärde för mig i vallakokerskan är att det ska finnas en hållbarhetsaspekt egentligen i hela ledet. Allt ifrån att förpackningen är återvinningsbar till att det är miljövänliga ingredienser. I princip så kan man äta det. Kanske inte rekommenderar att man äter det, men det är inte giftigt. Och det har nedbrytbarhet så att för de här mikroberna som finns i marken.